Jag heter Ylva Frid och jag är projektledare på NotQuite i en process som kallas den nya bruksorten, som handlar om att få till ett nytt ägarskap för Fengersfors bruk där NotQuite är verksamma sedan snart 20 år. I det här projektet så ska vi testa en metod för att rena förorenad mark som kallas växtsanering eller fytoremediering. Och det ska vi göra tillsammans med forskare som är experter på det området. Och sen har vi också med konst och arkitektur. Och tanken är att vi ska pröva skarpt och se om vi kan få renat marken på vissa områden. Och samtidigt titta på hur kan man gestalta det här så att det också blir någonting som ger nya värden på platsen. Det skulle kunna handla om hur man jobbar med växterna i landskapet. Det skulle också kunna handla om hur de här växterna möter konst. Och där har vi med Cordula som är keramiker och verksam i Fengersfors sedan många år. Som jobbar på ett väldigt spännande sätt med stora keramiska verk som ofta är ute och ofta har någon sådär suggestiv referens till naturen. Och konstens roll i det här projektet, där beskrev Cordula det väldigt fint som att konsten ofta är det som jobbar med känslor och som kanske är det som i slutändan får människor att agera. Medan naturvetenskapen, den är liksom teknisk och precis och sådär. Men konsten behövs för att också få med oss känslorna och helheten.